behöver pengar, det. Vad gör du nu med dina pengar när du ska ta av dem? Titta. Och tänk att man nu drar, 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 drar. Titta, nu sitter du. Sitter du? Så fin. Ja, det börjar bli i alla fall. Det gäller ju liksom att... Bra, Jenny. Duktig nu. Nu är han så duktig. Nu är du jätteduktig också. Jag kan inte prata lite med honom då. Absolut, eller hur? Ja. Det är ju det här att han har så stora steg. Så att det blir att du blir skumpig och det är inte trevligt. Det måste vi liksom försöka få bort. Nu känner du att du sitter mycket bättre. Ja. Och i balans och så. Nu tar vi lite galopp. Tänker du på överlivet? Tänker du på undanförande först? Så att du jobbar lite med höger bakben. Så att han kommer lite mer in under sig. Sitt, lutar bakåt. Måste ha fram höften lite. Och fram i bänken, sitt kvar. Sitt kvar. Rätt, sitt kvar. Sitt kvar nu, när han inte svarar. Då hade du för dålig inverkan. Får vi jobba lite där, ja. Precis. Ja. Akta väggen här. Ställ till höger om han inte går hela tiden. Gäller du rider väldigt nära väggarna. Märker du det? Vänd innanför. Bra. Vänd innanför. Sträck upp dig, vänd innanför. Sträck upp dig, vänd innanför. Sträck upp dig, vänd innanför. Såja, du måste liksom faktiskt vara lite sträng där. Såja. Man får styra till han ordentligt i höger varv. Man får styra ordentligt i höger varv. Ja, jag ser ju det. Bra i väg med han. Ja, det är det. Såja. Sen jobbar vi lite med överskänken nu. Innerskänken går tillbaka. Övergång sitter av. Nu var du jätteduktig. Jenny, bravo. Såja. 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 Boll tillbaka. Måste ha plats att vända. Lägg av dem inte i kurvorna. Så är nu. Nu måste du ta tillbaka lite grann tempo. Snart ska vi sakta av. Vad har du bakdelen nu då? Flytta den lite. Rätt så. Flytta lite. Bra. Rätt nu. Så ja. Och sakta av nu. Titta. Vilken fin övergång du gjorde nu. Har vi ingen med idag? Då var du så duktig. Oj vad vi har jobbat.